Hej och välkomna till den här presentationen. Jag heter Linnea Oskarsson och bredvid mig står min kollega Karin Persson. Vi kommer från programmet för odlad mångfald, eller POM som det brukar förkortas. Vi ska berätta om Grönt kulturarv, ett varumärke för växter med historia. Ni kanske har sett det här tv-programmet Det sitter i väggarna, där man följer ett hus bakåt i tiden. Vem som har byggt huset och vilka som har bott där genom århundradena. Varje program inleds med frasen "Alla hus bär på en historia". Och lite samma sak är det med växterna som säljs under Grönt kulturarv. Alla växter bär på en historia. De här växterna bär på historier om platser där de har odlats och människor som har odlat dem. Bergnepetan Linghem till exempel, den berättar om Margit som ni ser till höger i bild här. Som en solig augusti helg 1938 cyklade från sitt hem i Stockholm till föräldrahemmet i Linghem i Östergötland för att samla in nepeta och stormhattar som hon sen tog med till sitt och maken Tages alldeles nybyggda sportstuga i Tyresö och planterade där som ett minne av sitt föräldrahem. Och höstfloxen Alma Jansson berättar om jordbrukarhustrun Alma Jansson i blommig blus här, som tillsammans med sin man ägde ett jordbruk i Roslagen i början av 1900-talet. Alma skötte djur och uppfostrade 8 barn, men lördagskvällarna de var bara hennes egen tid. Och den tillbringade hon i trädgården och där odlade hon bland annat den här höstfloxen då, som har fått hennes namn. Svärdottern Stina, hon har sedan berättat att Alma, hon hade alltid så fina blommor. Varumärket Grönt kulturarv, det registrerades 2011 av Sveriges lantbruksuniversitet. Och det togs fram i samarbete med Elitplantstationen, E-planta, ekonomisk förening och LRF Trädgård. Under det här varumärket säljs äkta mormorsväxter, skulle man kanske kunna säga. Växter som vi vet fanns i odling i Sverige före 1940, 1950 eller 1960, beroende på växtslag. Alla växter som säljs under varumärket, de har samlats in genom stora landsomfattande inventeringar efter gamla trädgårdsväxter. Och de här inventeringarna de gjordes just av programmet för odlad mångfald i början av 2000-talet. Att man gjorde de här beror på att det finns mycket fina egenskaper hos de här gamla trädgårdsväxterna som man vill bevara för framtiden. Både gener och all kulturhistoria som är knutna till växterna. Inventeringarna, då gjorde vi så att vi gick ut och bad alla som bor i Sverige om hjälp att hitta de här gamla växterna. Allt som allt så fick vi tips om ungefär 40 000 växter som gick att spåra tillbaka till före andra världskriget. De intressantaste av dem samlade vi in och provodlade på Sveriges lantbruksuniversitet i Alnarp. Och efter flera års provodlingar och utvärderingar så valdes 2300 sorter ut för att bevaras i Sveriges nationella genbank för äldre trädgårdsväxter, den som heter Nationella genbanken för vegetativt förökade trädgårdsväxter. Det är en genbank som byggdes upp just för att ta hand om det som hittades genom POMs inventeringar, och den ligger vid Sveriges lantbruksuniversitet i Alnarp utanför Malmö. Men sorterna ska ju inte bara bevaras, de ska börja användas igen till exempel forskning och undervisning. Men också att alla ska kunna få ta del av resultatet av de här inventeringarna och börja odla de här gamla värdefulla sorterna. Så därför har vi startat då programmet för odlad mångfald, och SLU startade ett samarbete med svenska plantskolor för att få ut det här i handen igen så att alla ska få tillgång till sorterna. 2013 kom de första i handen, det var 4 perenner. Och sen har sortimentet växt år för år, så nu finns det faktiskt över 110 olika sorter man kan välja på. Och det är både frukt, bär, köksväxter och prydnadsväxter. Pressmaterial och
butiksmaterial om de här sorterna finns att hämta på Grönt Kulturarvs hemsida, eller POMs hemsida. Man kan bara googla Grönt Kulturarv så kommer man dit. Och här kan man också läsa alla historierna bakom växterna. För det som är unikt med de här Grönt Kulturarvsorterna, det är ju då att de bevaras i en nationell genbank. De går säkert att spåra tillbaka till för ett visst årtal. De säljs tillsammans med sin historia så att man får berättat vem som har odlat växten och var den har odlats. Och så har de också de här unika sortnamnen som anknyter till historien bakom växten. Och just det här med sortnamnen. Vi har ju provodlat som Linnea, vi har jämfört med kända sorter. Men i de allra, allra flesta fall så har vi inte kunnat hitta vad de en gång har sålts som. Och det har gjort att vi har fått sätta nya sortnamn på de här växterna. Och då har vi gått utav efter tre olika kriterier, eller vad man ska kalla det. Antingen har vi döpt dem efter en plats där de varit odlade, en gård eller en by. Eller efter en person som har odlat eller tagit hand om växten. Eller av en, alltså en, om man har använt den till något speciellt. Och här ser ni de fem styckna växterna som kommit ut som köksväxter inom Grönt Kulturarv. Och då har ni bland annat åbrodden som har fått det här namnet predikovecka. Och det beror på att förr i tiden när man gick i kyrkan på söndagarna så hade man en liten kvist av åbrodd och så la man den i psalmboken. Och när man höll på att somna så att säga så doftade man på den här så man vaknade till lite så att man kunde fortsätta lyssna på predikan. Och så har vi pepparroten vallen som kommer från Enköping. Och den har ju haft, den går spåra till slutet av 1800-talet. För just i Enköping har man haft stora odlingar av pepparrot ända tillbaka till 1500-talet. Det finns också en hel del humle som har kommit ut under det här varumärket. Och de kan man, 8 stycken är det. Och då kan man dela in i 3 olika grupper. Det är 3 sorter som kommer uppifrån norra delarna av landet. Där bland annat Böle från Västerbotten går spåra ända till 1700-talet. I Umeå har man hittat denna. Vi har 2 sorter som är från Mellansverige. Och 3 stycken som kommer från Skåne utanför Svalöv. Och det var ju det efter första världskriget så insåg man när alla tullar stängdes att vi kunde inte få import av humle. Utan man insåg att vi måste bli självförsörjande på humle. Så man började starta stora odlingar i Näsum i Skåne. Och då insåg man också att vi behöver egna sorter. Så man började också starta växtförädling på humle i Sverige. Och det här var då på 20-30-talet. Och vi har hittat 3 styckna sorter från de här då första förädlingarna av humle i Sverige. Som nu går att köpa igen då för det svenska klimatet. När det gäller lökar så har det kommit ut 5 tulpaner. Och en från Gotland, söder om Visby. Också 4 från Skåne. Och då undrar man varför Skåne hela tiden? Det är 4 styckna. Men det beror på att just när det gäller tulpaner så är det väldigt mycket vi har fått tips från Skåne. Det är ungefär 40 styckna tulpaner som bevaras i genbanken och mer än hälften av dem kommer från Skåne. Så har ni en gammal tulpan som inte kommer från Skåne så får ni jättegärna komma och prata med mig. Annars är det väldigt spritt i de här Grönt Kulturarvsväxterna är väldigt spridda över hela landet. Vi har kommit ut 6 pelargoner som ni ser här. Det är drottningminner från Jämtland, karna från Skåne, muskotpelargon från gammelsvensk by borta från Ukraina. Knapaträdet har fått sitt namn efter en fattig kvinna söder om Växjö som gick i byn och gjorde dagsverk. Hon hade så knapert och därför hon blev hedrad då med det här blomman. Så har vi Maria Dangel som är en gammal, är nog den äldsta pelargonen som vi bevarar i genbanken. Den går spåra till 1864 när det var ett bröllop i Blekinge. Och då hade Maria som då var brud, hon hade med sig den här när hon gifte sig. Och det är därför man vet att den är så gammal.
Och så har vi en Dr. Westerlunds blomma som där historien går till Dr. Westerlund själv. Man kan spåra den liksom bakåt i flera led så att säga till Dr. Westerlunds själv. Men den största gruppen av de här, Linnea sa att det har kommit ut ungefär 110 sorter under grönt kulturarv. Ungefär 50 av dem är frukt. Och det är inga nya som vi håller på att lansera, utan det är gamla fruktsorter som har varit i odling väldigt länge redan. Men eftersom de har då bevarats i genbanken så får de också grönt kulturarv. Och det här tar vi. I genbanken har vi nog över 300 sorters av frukt som bevaras. Så vi tar det lite pö om pö att de får det här varumärket. Och det senaste som fick grönt kulturarv, det var ripston som ni ser på bilden där. Den kommer ju från på 1700-talet. Hittar man den som en kärnfrukt i England, i Yorkshire. Och på 1830-talet kom den till Sverige. Och sen under 1900-talet så odlades väldigt mycket i landet. Men vi har perenner också, Linnea. Det stämmer. Det har lanserats 16 perennsorter så här långt. De första kom i handeln 2013. Och det är perenner från 14 olika arter, allt som allt. Här finns allt från låga marktäckare till lite högre solitärperenner. Färgerna sträcker sig från vitt över till rosa till lite mörkt rosa, men också orange till exempel. Och många av de här perennerna är uppskattade biväxter också. Man kan få en blomning som börjar i maj och sträcker sig ända in i september och oktober med de här grönt kulturarvsorterna. De är insamlade från Lycksele i norr. Där kommer blodalunroten Smedsberget till Trelleborg i söder där kärleksörten Granlunda är insamlad. Och de går att spåra tillbaka till ungefär början av 1920-talet fram till början av 1940-talet. Många är säkert äldre än så, men den generation som hade kunnat hjälpa oss längre tillbaka i tiden vid inventeringarna hade hunnit gå bort. De kommer från många olika miljöer. Det är till exempel kolonistugor, egna hemsområden, sportstugor, lantbruk. Så det är stor blandad bakgrund på perennerna också. Vi har också 16 sorters kulturarvsrosor, grönt kulturarvsrosor som finns i handeln. Den senaste lanserades igår, den ska Karin strax berätta mer om. De är insamlade från, ja, nu blir det ju faktiskt Lappland i norr till Skåne i söder. Så där har vi också den stora geografiska spridningen. Många är engångsblommande, så man får passa på att njuta när de blommar. Men då är det verkligen en njutbar blomning, för det är mycket färg och mycket doft på de här gamla sorterna. Sorterna går att spåra tillbaka till de äldsta till slutet av 1800-talet och de yngsta tillbaka till 1970-talet. Och här är samma sak, att de är insamlade från många olika miljöer. Både små koloniområden och slott och herresäten upp till fabriker faktiskt. Här finns en hel del industriminnen bland de här rosorna. Spinosissima rosen Valdemarsvik var en av de första som kom ut, och den har då den bra egenskapen att att blomman inte ruttnar eller klibbar ihop när det regnar, utan den håller sig fin hela tiden. Så den har fått märkningen E-planta också. Nu igår så lanserades också årets ros 2023, och vi är väldigt stolta att det blev 3 stycken grönt kulturarvrosor. Och en av dem ser ni här då, Svea från Västergötland. 5 sorters träd och buskar har också lanserats. Först ut var Onäsbjörken, där det rådde lite förvirring om vad som var äkta Onäsbjörk. Men via grönt kulturarv så har då den absolut säkert äkta Onäsbjörken kommit ut. Sen kom det 2 1600-tals lindar som också har märkningen E-planta. Och nu förra året och i år så kom de första prydnadsbuskarna. Så det är 2 syrener som har kommit i handen. En från Lövsta gods i Östergötland. Den har fått sortnamnet Emily Piper. Och så en som går att spåra tillbaka till författaren Selma Lagerlöf, hennes trädgård Mårbacka i Värmland. Den ska Karin strax också berätta mer om.
De här växterna kan ju vara intressanta om man har trädgårdar, från äldre trädgårdar. Bor man i ett hus från 20-talet kan det ju vara spännande och roligt att välja sorter då som går att spåra tillbaka till samma decennium. Och bor man i ett egna hemsområde kan det vara roligt att leta fram egna hemssorterna i den här stora kollektionen Grönt kulturarv. Men det här är ju sorter som passar i moderna trädgårdar också såklart. De har ju fin blomning och god doft, många av de här. Och genom att odla dem så hjälper man också till att bevara de här gamla sorterna för framtiden. En del av sorterna som vi hittade när vi var ute och inventerade, de har bara hittats i en enda trädgård i hela Sverige. Och det gör dem ju väldigt sårbara. Men när man då tar upp dem i tusentals exemplar och börjar sprida så finns ju en större chans att de här gamla sorterna ska finnas kvar för framtiden. Och det är också perenner och rosor och andra växter som också passar såklart i publika parker och offentliga trädgårdar. Vi märker att det finns stort intresse för det här lokala och regionala, att man letar upp sorterna från sitt eget landskap. Och sortimentet växer som sagt hela tiden. Ja, nu är ni väl väldigt nyfikna. Igår så visade vi upp de tre nyheterna för nästa år som kommer ut på marknaden under varumärket. Och som Linnea sa så är det en syren som har hittats på Mårbacka, Selma Lagerlöf gård. Ute i parken där, i de äldre delarna, så hittade trädgårdsmästaren på Mårbacka en liten klen planta som hon, den måste vi ta hand om. Och när hon började odla den och den började blomma så visade sig att det var en kulturform utav vanlig syren som har fyllda blommor. De är lite, som ni ser, lite lila i blomningen. Blir ungefär 3 meter hög buske, men sätter inte så mycket rotskott. Och är uppåtväxande, så att säga. Den andra, nästa växt som kommer ut som kulturarv, det är uppifrån Lappland en ros, en glaukaros. En hybrid mellan daggros och bergros. Och som ni ser så har den enkla små kaminröda blommor som skiftar lite till det ljusare under tiden den blommar. Kommer upp från Lappland på 30-talet utanför Storuman. Och därför är den också härdig till zon 8. Och historien här är att den går tillbaka till 30-talet. Det var en släktgård där donatorn var och hämtade den här på 60-talet. Men den här trädgården anlades på 30-talet. Och när då donatorn var där och hämtade den så var den 3 meter hög och 5 meter bred. Och barnen lekte kurragömma i den. Så det är ingen liten ros som man ska ha i någon fin rabatt. Utan det här är en solitär ros som ni ska ha stående för sig själv, så att säga. För det är en stor buskros. Och en stor fördel med den här också, det är att den är väldigt frisk, framförallt mot rost, som andra glaukaroser, de är ju väldigt, kan få väldigt mycket rost. Men den här är frisk, så att säga. Och den tredje nyheten som kommer nästa år, det är vårt första bär. Det är, ni har den här, tyvärr blommar den inte här just nu. Det är ett smultron, också den uppe från Norrland, och klarar zon 6. Historien här är att den går spåra till en fröhandelsträdgård i Härnösand. Och där Viktor Lundgren tog fram den här någon gång på 40-talet. Och det är en korsning mellan då vildsmultron och en känd sort som heter rygen. Och då blev det här resultatet. Under 50- och 60-talet så odlades Norrlandssmultronet ute i Sverige. Och, men sen bland annat nere i Halland hos en odlare som heter Karl-Oskar Johansson. När han på slutet av 60-talet la ner sin verksamhet så tyckte dottern Elsa att men Norrlandssmultron, det var ju den godaste smultron, det måste vi ju ta hand om. Så hon fortsatte att ta hand om den här odlaren själv för sitt eget bruk. Och tack vare då Elsa så har vi den kvar. Det är hon som har donerat den till Nationella genbanken. Och Norrlandssmultronet, den, som ni ser, väldigt tuvbildande. När den blommar och bären så sitter de ovanför bladverket.
Och bären är stora smultron som är röda och vit, med vitt kött. Och smakar väldigt mycket smultron. Men Elsa, hon tyckte det smakade banan. Så var därför hon ville bevara det här smultronet, så att säga. Men nu undrar ni, det är de här tre nyheterna som kommer ut under varumärket nästa år. Och vi har som sagt över 110 sorter nu. Och nu undrar ni säkert, hur får jag tag på de här själv, så att säga, om man vill ha odlat grönt kulturarv själv? Och det är lite beroende på vilken, varför ni liksom är här. Är ni en privatperson och vill ha de här i er privata trädgård, så är det enklast att ni går in på hemsidan Grönt kulturarv. För där har vi försäljningsställen där man kan få tag på den som privatperson. För det är, jag vet inte exakt hur många försäljningsställen vi har, men det är ett antal, så att säga. Så det är mycket enklast, för det står om landskapsvis, så ni kan gå in och kolla vilken som är närmast er. Är ni återförsäljare och skulle vilja sälja de här växterna i er garden center eller butik, så har vi en hel del producenter, de som står bakom. För vi odlar ju inte växterna, som Linnea sa, utan vi har producenter som odlar dem. Och här är några av våra producenter. Jag fick inte plats med alla, ska jag påpeka. Och några är väldigt stora. Och sen har vi små familjeföretag. Och alla de här odlarna finns här i Sverige. Så alla grönt kulturarvsväxterna är svenskodlade. Och är det någon här i publiken som är odlare och skulle gärna vilja odla grönt kulturarv, så tror jag det allra bästa är att ni kommer och pratar med Linnea och mig. Även om ni är privat eller vill återföra, så kom och prata. Vi kommer vara här när vi är klara. Och det är jag just nu. Nästa år, som Linnea sa, så blir fira grönt kulturarv 10 år. Och det kommer vi fira på något sätt. Vi har inte bestämt hur ännu, men på något sätt ska det här uppvisas att vi har över 110 sorter ute på marknaden. Och vi finns precis, bara när vi går bort i D-hallen så hittar ni oss rakt fram, så finns vi där. Så det, bara kom bort och prata med oss i montern om ni vill, eller vill se på de här nya tre grönt kulturarvsväxterna, eller så finns vi här. Tack så jättemycket för oss.